Nick Skelton, han måste räknas bland världens tre bästa hoppryttare. Med en rad segrar för England och individuella otaliga första pris i de mest kvalificerade sammanhang. Han räknas som favorit här av väldigt många. Tidigare hästen St. James är nu 16 år och har väl gjort sitt allra bästa. Den här Apollo är inte fullt så rutinerad och inte heller så lättriden. Det är därför han kan räknas som favorit. Jumping for gold är engelsmännens devis inför årets världsmästerskap. Alltså här gäller det guldmedalj. Det är just detta med att Apollo inte är så lättriden som gör att de andra ryttarna kan mycket väl riva med den hästen. Det är samma förhållande med fransmannens Jappeloup som kommer härnäst. Vi ser att även den egna ryttaren Nick Skelton har lite jobbigt med att lotsa hästen felfritt igenom. Men än så länge så är det på det viset att han har noll fel och trekombinationen återstår nu. Lite snabbt in. Men hästen har ambition att klara det och en nolla för Nick Skelton på Apollo är helt klar. Där står Konrad Homfeld och pratar med organisatörerna. Ja, det är en spänning för publiken att så småningom få se hur övriga ska kunna klara den här bångs något.